Johansson som ska försöka vinna pucken tillbaka till Jesper Mattsson. Där släpps pucken, Frölunda vinner teckningen och Frölunda... Där blir palaver, men klockan går inte igång och Färjestad gör mål, men klockan är inte igång. Signalen gick, men klockan gick inte igång. Nej. Ja, det här är ju en märklig match. Det gick inga fem sekunder heller. Nej, och nu slåss man, nu brottas man där nere i hörnet också. Det är Ante Jussiniemi och Emil Kåberg som har en privat uppgörelse. Tvivlar på att det gick fem sekunder innan signalen gick. Rodin är framme och pratar med sekretariatet. Du kommer in nya saker på isen. Och Ante Jussiniemi fortfarande förbannad på Kåberg som är motsvarande på Niemi. Ja, det här är en märklig match på många sätt och vis. Tycker du den här trevliga slutspelsocken? Jag måste säga det. Mattias Johansson. Spelarna undrar vad som var det frågan om. Är matchen slut? Ska vi börja om i 19.55? Thomas Andersson står där mitt i alltihopa. Och ska försöka få ordning på spelarna. Sen ska han försöka få ordning på matchsekretariatet. Det måste vara i alla fall ett par sekunder kvar på den här. Det är tre sekunder kvar på matchen. Ja. Det är glapp i den här jävla klockan, förstår du. Signalen går när du ställer om klockan, så kan det inte. Det är glapp i klockan. Jag kan inte den här klockan, men så är det. Det är tre sekunder kvar på matchen. Är det tre sekunder? Ja, det är tre sekunder på reservklockan. Vi har en reservklocka igång och på den är det tre sekunder kvar. Där går signalen. Ja, och där kommer målet. Ja, det här är ju naturligtvis inte speciellt professionellt. Det är glapp i klockan. Och den som ska sköta klockan kan inte klockan. Inte den här klockan. Vet han inte vad klockan är. Det är reservklockan, det är tre sekunder igång i alla fall. Och då skulle jag ha tagit två sekunder allt det där då. Det tar en stund att sätta igång klockan också, det är ju så, faktiskt. Så att det är inte alls omöjligt att det är tre sekunder kvar. Men det är klart, det trasar ju så här. Det hjälper ju Frölunda väldigt, väldigt mycket att om ska signalen gå varje sekund där nu, då blir det ju inget spel ändå. Så att det... Thomas Andersson pratar. Supervisor. Kan det vara så att det är måldömt? Kan det bli måldömt? Jag vet inte, jag kan inte de reglerna faktiskt. Jag vågar inte sitta här och säga det, men... Ja, det är möjligt att det är 5-5 då. Ja. Vilket långt val det skulle bli. Det är ju pajas här, vet du. Det är ju pajas. Nu kommer ju domarbasen här. Jag frågar Lars-Johan Ryhed där, domarbasen. Han ska ner och prata med Thomas Andersson. Det här är ju delikat delikat situation naturligtvis. Jag kan det ska bara funka. Det
skiter i, vi tar det någon annan gång. Ja, Håkan här. Där vinkar Lars-Johan Ryhed på Thomas Andersson. Vi är alltså domarchefen vid ringside. Ryhed och Andersson samtalar. Och det här är ju en ovanlig situation, minst sagt. Folk säger här på läktaren, alltså de som sitter i närheten och de som säger att de kan reglerna, att det ska vara mål. Det ska vara mål, ja. Klockan har ingenting med här att göra. Nej. Eller signalen har ingenting med här att göra, utan det är klockan som gäller. Och det är väl det som diskuteras. 3 sekunder kvar. Pajanset. Ja, det är... Så här får du inte gå till. Måste vara en bättre trim utav... trim när det gäller saker och ting. Det är ju inte domarens fel naturligtvis, utan det är ju... Det är matcher ska ju fungera i en sån sport. Det är sekundsport som ishockey ändå är. Nu är Thomas Rundqvist, sportchefen i Färjestad, det är vi i Riksdagen. Jag tror de måste diskutera detta här och titta på videor. Ja. Sen säger ju domarbasen Ryhed ner också, så han försöker ta sig runt där. Och titta på det, då vet man att de är jävla fula och gjort igen. Mycket kockar här nere. Ja, det är bra. Och där är Melin och talar med Ryhed. Vad är det som händer egentligen? Ryhed försvinner in i katakomberna igen. Som sagt, det finns domare här på läktaren som dömer på elitnivå som säger att det ska vara mål. Håkan Lobs är spänd ut. Thomas visar ju tecknet 3 sekunder kvar till båda lagen, men åker ändå fram och diskuterar. Det var 3 sekunder kvar av matchen, kanske han säger. Ska vi lägga ut Håkan? Håkan Lobs finns där innan dömet. Jag vet inte vad han tycker och tänker. Vi kan väl avvakta det här och se vad Thomas Andersson gör först, för att det är ju intressant. Nu kan han av sig lurarna och diskuterar. När beslutet väl kommer så kommer det väcka reaktioner. Vad gör Thomas Andersson? Han tar på sig hjälmen. 3 sekunder kvar. 3 sekunder kvar. 3 sekunder kvar. Funkar det nu då? Men hur ska vi kunna veta det? Och tänk om det skulle gå en signal igen. Jag säger det, det gynnar ju laget som leder detta. Något fruktansvärt, det är självklart. Och Thomas Andersson fram. Jag finns här nere med Håkan Lob. Håkan, hur reagerar du på allt sånt här? Vad är det som händer egentligen? Ja, det undrar jag också. Jag menar, de släpper ju pucken och spelet pågår ju ändå ut. Det är klart att deras målvaktsskjutande spelarna har en signal, men ja, jag vet inte vad som händer riktigt. Jag undrar hur signalen gick. Det måste vara någon i borta utvisningsbåset som har tryckt på knappen. Ja, det får någon annan reda ut det här. Det är ju domaren och framförallt är det head referee som avgör hur det här ska gå till. Men det, onekligen är det ju konstigt. Det är 5 sekunder kvar när pucken släpps. Det är 4,5 sekunder tills pucken ligger i mål. Ja, nej, när det gäller tiden så är det inga. Det är inte det som kan vara en faktor. Det har definitivt inte gått 5 sekunder. Så. Men det har ju gått, det hörde ju en signal, det gjorde väl alla, förmodar jag. Men jag säger, sätter man inte igång klockan, så enda sättet att signalen ska ljuda är att någon i båset tar det i egna händer och trycker på knappen. Ingenting annat. Så det här är, anser du är en kraftig arrangörsmiss då? Jag tror att det är ju den här arenan. Det är ju, jag menar, vi har ju inte den tekniken och den ordningen som ska vara kring en arena, tyvärr. Håkan Lov alltså absolut inte nöjd med hur det här har gått till, som ni hörde. Niklas och Kalle, vilken röra. Ja, pass att det uppfattade Jonas bättre än vi gjorde här ute på läktaren, för att det var ett himla liv. Målet som Mikael Johansson gör, klockan står. Det hade gått alltså 2 sekunder, så hade inte signalen kommit så hade det varit mål. Men sen kan man ju som Frölunda-spelare naturligtvis
påpeka att vi slutade spela när vi hörde signalen. Emil Fåberg har spelat färdigt. Jag förstår ju att Färjestad vill ju givetvis ha järnkoll på detta innan de släpper pucken. Det måste ju vara klockrena direktioner och direktiv. Och de måste vara stensäkra på den här regeln innan de släpper den här pucken. Ja. För det är ju tveksamt om de spelar ja. Matchen. Det gör nej, de det gör de inte. Och nu är vi... Ja, det är naturligtvis så att ryktet går och det går till Lars-Johan Ryhed också. Om att det ska vara mål enligt de uppgifter vi har fått här. Vi har... Nu gick den igen. Ja, den har gått ett par tre gånger nu. Funkar nu i alla fall. Ja, det gick ju två gånger bara när Jonas intervjuade Håkan Lund. Det är helt korrekt, Kalle. Färjestad bröt ut för de har... Ja, det verkar som att de sätter ut spelare nu ändå. Ja. Tre sekunder manuell så kan du trycka på. Vi har fortfarande kommunikationen i matchsekretariatet var Aron. Jag misstänker att det går fel där hemma också. Oj! Då gick det igen. En oerhört viktig teckning i alla fall. Det kan vi konstatera. Mattias Johansson förlorar den. Han förlorar den mot Mikael Johansson. Och Frölunda har terat matchserien fram till 3-3. Men den här matchen kommer bli omskriven. Rejält omskriven. För det var en ovanlig match på många sätt och vis. Absolut. Men det var en underbar hockeymatch. Äkta slutspelshockey. Inte så fysiskt som vi kanske hade förväntat oss, men bra fart matchen igenom. Två skepnader och Färjestad äger egentligen första halvan av matchen. Sen tar Frölunda över fullständigt den tredje perioden och det är gröna spelare på isen för hela slanten. Räknar med att debatten kommer att fortsätta gällande det här målet. Jonas, du finns med oss där nere i korridoren. Ja, vilken upplösning på den här matchen. Det är egentligen osannolikt. Det blir alltså inte mål trots att pucken kommer in innan klockan har tickat ner. Vad säger du om det? Jag tycker från min position är det svårt att se givetvis. Det vi reagerar på är ju att vi inte får fem sekunder om de nu inte dömer mål. Då är det för mig oförståeligt att vi inte får fem sekunder. Då skulle det i sådana fall ha varit avblåst två sekunder efter och det är för sekvensen där nere, men någon sån signal kommer aldrig, va? Nej, det enda jag hör är ju att signalen går ju när de släpper pucken. Vilken röra. Alltså, hur upplever du detta från båset? Just det här blir ju kaotiskt givetvis. Sen, vi förlorar ju inte matchen på det sista utan vi förlorar ju matchen mycket tidigare. Och det gör ni när ni går från ledning 4-2 till förlust 5-4. Vad var det som hände? Nej, vi slutar spela. Det går ju inte. Vi måste ju vara fem spelare som spelar där ute. Vi skrattade ju lite för mycket puck och de hade väl inte så mycket att förlora i det läget. Så de gick ju på allt och kunde ta tillvara på det. Nu blir det en avgörande match på lördagen. Påsksmäll har vi redan utnämnt en till. Hur laddar man om? Nej, fantastiskt härligt att få spela på påskafton. Så enkelt att bli. Så enkelt är det. Tommy Samuelsson ser... verkligen fram emot den här matchen på påskafton. Ja, det kommer att diskuteras. Det är bara förnamnet för vad som gäller här. Nu har vi Roger Melin med oss också. Roger, hur uppfattar du det som händer? Ja, det var... Alltså, signalen, slutsignalen går ju och då slutar alla spela. Så att, den gick några sekunder för tidigt. Då. Varför vet jag inte, men...
Det blir ett läge där alla slutar att spela och sen gör de mål, och det blir en konstig situation. Jag hade varit med om det tidigare. Om det hade varit ni som gjort det där målet och behövt det där målet, vad hade du sagt då? Det är svårt att säga någonting, men jag vet inte vad jag skulle säga då. Men, det är klart man blir lite osäker själv när man ser att det finns tid kvar på klockan. Men klockan startar ju inte ens efter nedsläpp. Men det sitter ju i ryggmärgen på alla spelarna att man slutar spela när slutsignalen går. Det är ju inte som i fotboll att domaren ska blåsa av matchen, utan man väntar på slutsignalen. Vi gjorde ju enligt regelboken, tycker jag, och slutade spela, men det är tråkigt att det blir som det blir, givetvis. Det är 5 sekunder kvar när pucken släpps. Efter 4,5 ligger den i mål. Det kan ju inte ha tagit en halv sekund. Vi tekar ner pucken i hörnet, så kan inte gärna ha tagit en halv sekund, eller? Efter 4,5 sekund. Ja, efter 4,5 sekund. Ja, okej. Ja, det är som jag säger, det är som det är. Men ingen målvakt och back framför mål och så vidare. De slutar ju spela. Vi trodde att vi hade vunnit redan då, så att... Det är tråkigt att det blir som det blir, men man går ju på slutsignalen, det är ju så. Vill du prata lite hockey också? Vilken vändning! Ja, det var helt fantastiskt, tycker jag. Även fast de gör 4-2 målet så ger vi aldrig upp, utan vi kommer tillbaka hela tiden. Och det är vi som pitbullterrier som jagar dem, de knuffar bort oss, men vi kommer tillbaka hela tiden. Det är helt underbart. Så ljuger du också. Du sa att du inte var någon nyckelperson, men du plockade in backar som inte spelat på hela matchen tidigare och lät dem spela mycket i sista och så vidare. Ja, vi kände att vi behövde förändra lite grann och få lite ny energi också. Och sen gick vi ner på lite forwards folk också. Så att det visade sig bra den här gången. Vi hoppas att vi har samma energi på lördag också. Ja, hur känns nu match 7 Karlstad i övermorgon? Ja, det känns underbart. Det ska bli skitkul att åka dit nu. Grattis till segern. Tack. Så långt Roger Melin. Alltså, vi har faktiskt med oss en matchvinnare också. För det blev det ju så med 5-4-målet. Har ni rätt ut hur det här ska vara nu? Ja, spelarna vet knappt och tränarna vet knappt. Lasse och Arto kanske vet mer. Vi kan bara säga så här, Jonas och Niklas och Kalle. Att mer dramatik än så här kan vi inte bjuda på i ett SM-slutspel i ishockey. Men titta på en sak, hörni, där uppe. Ser ni vad som står på klockan där uppe här i Frölundaborg? Den står fortfarande kvar på 19.57. Och mot bakgrund av att de här lagen omsätter väl en 125-130 miljoner var, så är väl ändå anmärkningsvärt att Göteborgs stad inte kan bjuda på bättre ordning och reda i SM-kvartsfinal ishockeyn. Det tycktes inte som Färjestad ämnade genomdriva protest mot att ett till synes korrekt mål har tagits bort ifrån dem. 19.55 står klockan på. Det går en slutsignal efter ungefär 19.58 och en halv. Och pucken ligger i mål en sekund senare. Alldeles uppenbart slutade Ari Ahonen att spela. Men vad gäller? Signalen eller domarens signal? Det är en regelfråga som behöver redas ut. Men att döma av det Tommy Samuelsson sa, så har Färjestad accepterat det som hände här på slutet. Att påstå att det var rörigt, det är en underdrift. Att påstå att vi kommer tillbaka, det är också sant. Hej, hej. Så länge. Välkomna tillbaka till Frölundaborg. Vi ska landa matchen som alltså Frölunda vinner med 5-4 mot Färjestad efter en mycket högt underhållningsvärde genom hela matchen. Sista perioden Färjestad har 4-2, en semifinalbiljett hemma. Frölunda vänder och sen får vi den stora dramatiken på slutet där alltså klockan stannar på 19.55. Pucken släpps ungefär 3 sekunder senare går slutsignalen och ytterligare en sekund senare sen målvakten i Frölunda Ahonen har slutat spela då till följd av den felaktiga signalen så ligger pucken i mål. Målet godkänns inte. Matchen startar på 19.57 och Frölunda vinner. Välkommen Mats Adrian. Tack, tack. Klubbdirektör, yes, i Frölunda. Mm. Tack för att du kom hit. Ja, tack. Ska vi börja med att gratulera dig till segern? Ja, alltså det är klart att det känns roligt, men allt annat förtar ju segern just nu, så den känns som den är sekundär. Men det är klart att vi kommer glädja oss åt den också. Hur ser du på det som händer här på slutet och utspelar sig arenan med 5 sekunder kvar och den palaven som utbyter? Nej, men det är totalt oförsvarligt. Det är så viktigt det vi håller på med. Det betyder så mycket för så många människor och då kan sånt inte fallera. Det får inte hända på den här nivån vi är. Här känner jag att pucken släpps. Lyssna nu. Där går signalen. Ahonen slutar spela. Där görs målet. Och det pågår en fight i hörnet också.
Och där hörde ni då vad som hände under slutet. Vad har du för kommentar ner till din båspersonal som har suttit och arbetat där nere just nu? Nej, jag vill inte liksom just nu tala om den ena eller andra personen, utan bara säga att det är totalt misslyckande och det är oförsvarligt, och det får vi som arrangör ta på oss. Det finns ingen annan som vi kan just nu liksom, det finns ingen annan vi ska hänga ut eller tala om att en enskild människas fel, utan det får inte ske på den här nivån vi är. Vem är det som ansvarar för ordningen runt matchklockan? Vem är det som sätter dit den? Är det ni eller Göteborgs stad? Ja, det, alltså, den personalen som är här ute är det ju väldigt speciellt, va? Och jag tror att det är så att det inte är våran personal i alla delar, för det är inte våran klocka. Men icke desto mindre så är det vårat arrangemang, så jag tycker ändå det spelar ingen roll vem det är. Och det enda som är glädjande med det här är att det är sista matchen vi spelar den här anläggningen så som den ser ut. Vi ska säga det också, att det finns ingen som påstår att Frölunda har så att säga aktivt försökt fuska till sin fördel. Så det är inte det mina frågor handlar om, så ni ska inte tolka mig så. Varför lirar ni här? Alltså, hur är det att vara en klubb som omsätter? Vad omsätter du? Vad snurrar ni? Någonstans mellan 120 och 150 miljoner. Ja, okej. Okay. Det är svårt att veta på 30 miljoner. Det beror på länge vi får hålla på. Det beror på länge vi får hålla på. Ni snurrar 150 miljoner, säger vi, om jag får välja vinkel där. Om det är som bäst. Om det är som bäst snurrar ni 150 miljoner. Och så spelar ni här. Ja. Och det blir på det här sättet på slutet i SM-kvartsfinal. När ni har hela media Sverige, sportsligt sett i alla fall, på plats. Vad tycker du om det? Nej, men jag säger det. Det är sista gången vi spelar här. Vi ska 1 april så börjar vi bygga om här för 150 miljoner. Och det är det enda som är glädjande i det här nu, att det är så här, att vi får ordning på den här anläggningen. Det har tagit lång tid att komma dit. Och det är klart att normalt sett skulle det vara jätteroligt att tala om det, vad som komma skall. Men just nu så känns det att det här som händer nu är jobbigare och tråkigare. Så jag kan inte ens riktigt måla upp den glädjen. Okej, tack Mats Adrian. Vill du, Artur, komplettera med någonting här till Frölunda? Jag tycker du är väldigt utförlig. Det ska du rikta till Mats. Alltså, ja, båda dina frågor och dina svar. Ja, tack. Men vi har uppfattat ursäkten från Frölunda. Har du någonting att säga till Färjestad och det eventuellt efterspel som pågår i korridorerna där borta just nu? Nej, alltså det finns ju egentligen ingen anledning nu att lägga så mycket energi på det, utan vi får stänga det. Det har liksom ju tagits lite beslut och sen har man gått vidare. Och jag tror Färjestad gör det också. De är så pass professionella. Så det är bara att köra vidare, för nu handlar det på något sätt om en fest på påskafton istället, och då är vi en modern arena uppe i Karlstad, så vi får glädja oss åt det. En sista sportslig fråga till dig då, Mats, som klubbdirektör i Frölunda. Klarar ni av att vinna borta mot Färjestad? Ja, alltså det är klart att vi har gjort det förr i tiden, så det ska vi klara av igen teoretiskt sett. Och som det känns nu så är det 50-50 såklart. Det spelar ingen roll vad man spelar. Vi skulle kunna spela i Johanneshov. Så vi ska klart försöka klara det. På Hovet räknar klockan ner, men den funkar. Ja, jag brukar göra det. Det är ungefär samma status där som här. Fast där har man gjort lite bättre utav Hovet. Och det är ju det vi ska hoppas vi ska kunna få till här. Stort tack för att du stannade till hos oss. Väntar ni på att Arto ska summera sin synpunkt på matchen, så kommer den strax. Men här först våra kommentatorer, Niklas och Kalle, som gjorde ett, får jag bjuda på den, ett strålande arbete i det stora virvaret som var här. Ja, vad roligt också. På Hovets klocka räknar ner också, läser det helt korrekt. Ja, det var pu, säger vi nästan, för det har varit en stor trafik här och många frågor och funderingar och undringar bland mediafolket. Men det är bara att lägga det här till handlingen nu. Jag tycker vi kan säga så här mycket, Niklas, att det är stora föreningar vi har att göra med. Adrian ber så hemskt mycket om ursäkt och skyller ju inte från sig på någon. Det är mycket bra gjort. Och samtidigt så säger Thomas Samuelsson att vi förlorar ju inte matchen på sista 5 sekunderna heller, så att båda föreningarna vet ju vad det handlar om, och det är bara jättetråkigt när det inträffar. Hanterar det på ett bra sätt, både Frölunda och Färjestad.